de flesta vet, men få vill eller kan säga det rakt ut. Klimatomställningen håller inte. Man gapar över för mycket. Man handlade utan att tänka. Man lät sig styras av känslor. Klimatalarmisterna har stressat politikerna till en ogenomtänkt och olämplig politik som är kontraproduktiv och i delar systemhotande. Till att börja med. Det finns inget demokratiskt mandat för en fundamentalistisk klimatomställning. Svenska folket är inte redo att överge sitt välstånd, att avstå från livets glädjeämnen och att duscha kallt. Symbolhandlingar, visst. Skarpa förslag där folk de facto får det fattigare. Nej, där går gränsen för svenska folket. Så det är inte konstigt när Miljöpartiets Per Holmgren vill avskaffa riksdagsvalen. Eller att Greta vill att vi ska drabbas av panik. Man vill inte låta sig stoppas av folket, av fakta eller av logik. I SVTs partiledardebatt i oktober 2021 frågade Camilla Kvartoft vilka som kunde tänka sig att inskränka våra fri- och rättigheter i klimatets namn. Miljöpartiets Per Bolund räckte naturligtvis upp handen. I Miljöpartiets tankevärld övervägs alltså möjligheten att upphäva våra grundläggande demokratiska fri- och rättigheter för att uppnå vissa politiska mål. De här människorna, de är farliga på riktigt. Gretas drömsamhälle kan inte förverkligas med mindre än ett stort mått av tvång, kontroll och förtryck. Ja, en rimlig klimatomställning. Den kan kanske vara möjlig om den formuleras av vetenskapsmän, ekonomer och ingenjörer. Men inte av tjuriga ungar, klimatklister och galna miljöpartister som sprider skräckpropaganda. Efter att hälften av landets kärnkraft lagts ner och därmed världens bästa och klimatsmartaste elsystem hade ödelagts. Efter att den hade lagts ner så befinner vi oss i en helt onödig energibrist som är konsekvensen av medvetet fattade beslut. För att näringslivet ska kunna betala notan för vårt välstånd och vår välfärdsstat krävs god och säker tillgång till el dygnet runt, veckan runt, året runt, även när det inte blåser. Man fipplar inte med energisystemen. Det som förstörs på ett ögonblick kan ta lång tid att ställa till rätta om det alls är möjligt. Det är en sak att göra fisksoppa av ett akvarium, det omvända är betydligt svårare. Dagens skakiga energisituation, den kan gå överstyr på många sätt. Några av dem med social oro och partiella systemsammanbrott som konsekvens. Om vi vill trygga vårt välstånd och fortsätta utvecklas som samhälle, ja då kommer det förmodligen att behövas gas- eller oljeeldad kraftproduktion tills kärnkraften åter är på banan. The irony. Men det handlar inte bara om elen. Allehanda ogenomtänkt klimatpolitik kommer att få oönskade konsekvenser. Runt om i Europa hotar förmenta klimatåtgärder ett stabilt fungerande jordbruk, alltså vår livsmedelsförsörjning, det vill säga basen i den mänskliga behovspyramiden. Vill man ha kravaller eller vad? Politiken måste sluta genomföra förändringar utan att ha något fungerande alternativ att erbjuda. Beslut som drivs fram av utopiska drömmar utan verklighetsförankring eller konsekvensanalys, de är ett hot mot vårt samhälle. Ska man hantera klimatfrågan på ett rationellt sätt krävs resurser, vilket förutsätter att det skapas ekonomiskt värde. Just därför är det så obeskrivligt korkat att strypa den produktiva sektorn i klimatets namn. Läser man IPCCs rapporter kommer man att finna att det visserligen varnas för klimatförändringar. Men inte för den apokalyptiska undergång Greta är så uppfylld av och som Miljöpartiet predikar. Klimatförändringar får helt enkelt hanteras när och där de uppstår.
vilket förutsätter teknisk utveckling, ekonomiska resurser och ett pragmatiskt förhållningssätt. Det är naturligtvis bra om vi kan minska vårt oljeberoende och fossila bränslen, av fler skäl än bara klimatet. Men inte till priset av kaos, fattigdom och förtryck. Mitt namn är Henrik Alexandersson. Jag kandiderar till Europaparlamentet för medborgerlig samling i EU-valet den 9 juni 2024. Mitt vallöfte är att göra allt jag kan för att minska EUs makt, byråkrati och klåfingrighet. Jag kan systemet, jag känner till knepen och jag lovar att jobba stenhårt för att öka medborgarnas frihet. Rösta in mig och jag kommer att ifrågasätta, käfta emot och vara besvärlig.